Hallå och välkomna tillbaka till Let's Play The Legend of Zelda. Och i det här avsnittet så är vi på andra templet, dungeon nummer 2, som det står i det här rommärket, och inte level 2 som det står i originalet. Ska vi se hur det går den här gången då. Jag kom ju på det att egentligen så hade vi ju kunnat gått och hämta Blue Ring, heter den va? Den som förbättrar vår liksom defense. Kunde vi egentligen gjort redan inför det här templet, men jag glömde lite bort det, kan jag väl vara ärlig säga. Så att vi ska klara av det här templet och sen så kan vi göra det inför tredje templet. Ska vi se. Var det någon gång att gå till vänster här? Nej. Det borde ju nästan ha visats på... Men frågan är, visas det på kart? Nej, det gör det inte faktiskt. Lite dumt. Det skulle egentligen gjort att att den visar var man kan gå. Nu kan jag inte visa det riktigt. Det går inte att peka på skärmen, men... Ni ser ju liksom att det går från... Eller vänta lite, det kanske jag kan. Nej, det kunde jag inte. Musen dyker inte upp där. Men ni ser att det liksom... går som små tappar ifrån vissa rum. Och det kunde de ju visa att i alla rum och sådär, men det gör de inte. Här var inte så jättemycket intressant. Så vi fortsätter bara. Ja, så det är andra avsnittet av den här serien och det känns helt okej att spela det här spelet fortfarande, tycker jag. Jag hoppas ju att vi inte ska ha några större problem sen under senare delen av spelet, utan att vi ska klara det liksom hyfsat smärt. Men det var nära då. Ja, kompassen, här ser vi att vi kan springa, men jag har inga bomber, så att vi får avvakta med det. Plus att det är säkert bara att liksom vi kan komma upp ett rum. Som ni ser, det är en nyckel man kan använda sig av där, så att det är väl bara en snabbare väg till att ta oss in i det rummet där. Ska vi se, frågan är om jag kan klara av detta utan att dö. Okej. Det där är någon sån sak som jag aldrig fattat i Zelda. Typ så här, man dödar en fiende och så bara dör resten av fienderna på skärmen. Är det liksom någon så här typ en styr alla grej liksom typ? Men ska vi se, frågan är, vad är det för... Är det inte detta templet vi får typ den förbättrade boomerangen redan? Eller tänker jag fel nu? Den som typ man kan kasta lite längre med. Cash är ingenting som vi får ont av i alla fall, vilket jag tycker är väldigt skönt med det här rom-märket. Kan det vara här man får item? Det är det här rummet. Det här rummet är... Jag tycker alltid det rummet är så krångligt. För de skjuter samtidigt som man ska döda fiender. Blir prickad direkt gör jag. Det är nästan så jag faktiskt funderar på om jag ska redan nu gå och hämta ringen. Så är vi liksom lite mer tankigare om man säger så. Så jag tror vi gör det. Och det ligger i... Egentligen så skulle vi faktiskt kunna dö här med mening, för det går lite fortare att ta sig dit då. Så vi har 312 rupees och minns jag rätt så är det 255 rupees som behövs för ringen. Egentligen kom jag på att jag har ju ljuset också, så jag hade ju kunnat kanske liksom kastat ut ljuset en gång eller någonting liksom, för att se om det kan skada lite grann. Vi ser för mig att det är upp här, om jag minns rätt. Jag kommer inte ihåg vad det var i den här grottan. Det är bara lite sånt här, bomber och grejer. Jag tror att vi kommer få lite bomber i
i själva templet också. Så att för att bossen i andra templet är en boss vi behöver bomber på. Här ska vi se. Ja, okej, de har ändrat så att det är som en blue tunic istället. 250 är det, inte 255. Så vi köper den direkt. Och då ändras ju inte Links liksom tunic nu, utan det ändras nu när vi kommer ut istället. Ska vi se. Jag funderar på om jag ska gå till en sån här Great Fairy också för att fylla på mitt liv. Jag får för mig att det är typ här uppe. Så. Fylla på livet. Det gick mycket snabbare än vad originalet är, tror jag. Det var lite långsammare där. Men jag klipper tillbaka till andra templet igen. Här ska vi se. Jag för mig att det är någonting. Kan det vara typ så 50 trädet eller något sånt där. Eller 50, jag kan knappt räkna. Ska testa igen. Här är 50 trädet. Det trädet var faktiskt lite bättre utmarkerat än de andra träden. Så här ska vi se, här kan vi få ett till jätta. Så nu har vi 7 jättan istället. Okej, okay, nu ska vi se hur det går i det här rummet då. Det var en. Och. Och så. Klarade det utan att. Jo, kanske tog någon skada. Jag kommer inte ihåg riktigt. Så där fick vi den bättre boomerangen. Ska vi se. Den här är det bara att slå. Nu har vi till och med fullt liv så att vi kan bara skjuta på den liksom. Så. Går vi till nästa rum. Jag har inte fått några bomber än. Ja, det får vi ju där. Precis när jag säger att vi inte har fått några bomber så dyker det upp bomber. Frågan är om jag vågar. Om jag vågar chansa att slänga en bomb där. Eller om jag måste behålla dem för bossens skull. Så det är en låst dörr så att jag borde kunna ta mig in dit ändå. Massa rupees. Kan vara bra sen när vi. När vi väl ska skaffa den stora skölden. Jag hittade ett ställe på vägen där man kunde köpa den för 90 rupees så att vi har snart råd till den. Problemet är den att i det här spelet så eller ja, ganska så känt i Zelda-scenen så finns det ju lightlikes och de äter ju sköldar och grejer. Och i till exempel Ocarina of Time och sånt där, när man dödar dem så får man tillbaka sin sköld, men i det här spelet så äter den upp din sköld. Då är den borta för alltid. Så att. Det är faktiskt så att. När jag klarade av det här spelet. Första gången. Och enda gången. Så. Gjorde jag det utan den stora skölden. För att. Ja. Han åt upp min sköld. Och sen så. Vågade inte jag köpa en till. Ska vi se. Var jag. Jag har varit i det rummet redan. Jag tänkte frågan är. Ja, vi har varit i alla rum. Då går vi in och möter bossen. Nu har vi 8 bomber. Så det vi ska göra det är att lägga bomber framför Dodongo. 2 bomber och han är död. Det är inte svårare än så. Så att, ja. Det är lite så här antiklimax med den här bossen. Då, det var andra templet. Tredje templet. Tror jag att jag kommer ihåg var det ligger någonstans. Jo, jag är ganska säker på att jag vet var det ligger. Det ligger ganska nära ändå som vi gick den här Great Fairyn här för mig. Om inte jag blandar ihop det med typ. Nej, det är templet. För det är ett tempel som vi ska åka med en sån här flotte typ som vi kommer få, tror jag, i tredje templet.
och sen ett tempel som, ja, jag pratade där man går upp 4 gånger och kommer till det där templet då. Lite osäker faktiskt, om jag ska vara 100% ärlig, på hur många heart containers jag har tagit. Jag har för mig att det finns 5 heart containers. Eller? Nu måste jag nästan... Jag får nästan fundera det off cam här, men... det är väl 8 heart containers per... Är inte per tempel, men alltså... För alla tempel så är det 8 heart containers och sen är det 5. Det blir 13, men det stämmer ju inte heller. Nej, jag måste fundera. Jag tror det är mer än 5 heart containers som finns i spelet. Som sagt, det var ett bra tag sedan som jag spelade detta, så att... Här har vi tredje templet. Har jag för mig. Ja, tredje templet. Frågan är, vi testar att köra igenom det här templet också. Se om vi hinner det. Hinner. Vänta, är detta... Detta likelikes eller? Nej, jag vet inte vad det... Nej, det är inga likelikes. Det är några andra fiender som jag inte kan komma på vad de, hur de ser ut i originalet. Men de ser ju annorlunda ut. Så mycket är jag... säker på min sak. Men vi har ju 8 heart containers, så det är ju 4 heart containers till innan vi kan få tag på det bästa svärdet i spelet. De här fienderna är det jag typ nästan avskyr med det här spelet. Jag tycker de är jobbiga. I det där läget så är det inte så farligt, men längre fram i spelet så kommer de att typ bara slänga massa sådana på en. Och innan vi ska testa att spränga det. Se vad som finns. Som sagt, 3 sådana är väl lugnt. Plus att jag har ju det här. Jag kan skjuta på dem också. Så man måste attackera bakifrån eller... sidan på dem. Det finns ju ett snabbt sätt och det är bara att lägga bomber och bara hoppas på att folk dör. Men med folk menar jag alltså de här. Det lät lite halvt konstigt när jag sa det, inser jag nu. I alla fall. Frågan är, jag har för mig att jag vet på ett ungefär hur tempel-layouten ser ut. Men jag vill ju gärna få det bekräftat. De här skadar inte, det är bara det att jag kan inte attackera när jag blivit liksom träffad av en sån. Så att nu kan jag. Ska vi se. Här är det ju det bästa egentligen, att bara slänga ut bomb och hoppas på att... Peace. Ah. Kom hit då. Alltså jag har ju så mycket defense så att det är lugnt att liksom ta några peppar. Oj! Där ser man. Templet var redan färdigt. Jag tänkte inte alls, för jag vet att det finns annat tempel där den bossen finns som en mellanboss, eller vad man ska säga. Men jag tänkte inte alls på att jag var redan där. Det var den riktiga bossen, liksom. Men jag känner att vi vill nog ändå utforska lite grann hela templet, så att vi missar några items. Jag vet att vi missar items för att jag har inte tagit vad heter det? Plotten i spelet. Den ska vi hitta någonstans. Ska vi se. Kan gå uppåt kan vi göra. Ja, nu öppnar vi den. Spelar ingen roll. Jag har ganska bra med nycklar ändå. Men det är som sagt, det är lite där som jag tycker är jobbigt med detta spelet, att det är lite förvirrande och
Jag kan nästan garantera direkt att i sista templet så kommer jag nog antagligen använda mig av en karta för att snabbt ta mig igenom. För det är stort är det och väldigt förvirrande. Så att det kan ni nog ganska så... Ja, det kan ni vänta er att jag kommer att använda en karta i det sista stället. Så, en nyckel till. Nu har vi varit där. Nu vill jag bara kolla på den västra sidan av kartan också. Ja, det är det vi har gjort ju. Tagit det här vita svärdet som vi har då. Går vi till vänster. Här också. Har lite mer bat. Vad som heter nog inte bats i det här va? Eller de som heter keys typ eller någonting sånt. Det är liksom också förvirrande namn tycker jag liksom. Så här, ja men keys. Man tänker nycklar liksom. Nej det är fladdermöss. Ska se. Så nu kan jag inte göra igen. Och så. Jag vet inte varför vi tog den. För att vi var ändå färdiga med det här rummet. Här till exempel. Här kan vi bara slänga. Där ser ni liksom att där är det bara bäst att bara slänga en sån bomb för att de är så otroligt dryga. Ska vi se, vi kan gå in här. Kan det vara här man går ner eller? Nej, vi får en kompass får vi. Då är det ju bara... Då är det bara ett rum kvar vi inte har varit i. Förutom då Triforce-rummet då. Och dit ska vi ju snart. Jag ska bara hämta... De är ju ganska generösa ändå med bomber ifall man nu vill köra den strategin med att bara slänga in. Jag vet inte egentligen varför jag attackera dem här för att det är ju öppet där nere så jag kan ju gå ner redan nu liksom och hämta mitt item men så ja det är lite mer bomber men någonting jag märkte innan var att jag kunde ha 10 bomber och jag fick för mig att typ 8 var max men det kanske inte var i originalet och sen efter det så typ kan man uppgradera till 12 bomber efter det sen. Något sånt, typ. Jag kommer inte ihåg riktigt exakt hur det var. Ska se, jag tror jag klipper till Triforce-rummet igen. Så. Här har vi Triforcen. Så det är det. Nu kan vi ju faktiskt räkna hur många hjärtan det finns i spelet genom att vi bara kollar på... vi bara kollar helt enkelt. Det är 8 där uppe, då betyder det 16 hjärtan. 3 börjar man från början, plus 8, det blir 11. Jo, men då blir det plus 5 då, så blir det 16. 16 hjärtan i spelet. Så det finns 5 heart containers. Ja, hur många har vi tagit? Vänta, nu måste jag fundera lite. 1, 2, 3. Vi har tagit 3, så det finns 2 kvar. Och de vet jag vad jag kan ta. Jag tar en av dem nu. Eller ska jag bara gå till... nästa temp. Nej, vi går och tar den nu tror jag. Om jag minns rätt var det ligger någonstans så ligger det typ högst upp till höger på kartan. Så jag tror att jag... jag klipper när jag börjar närma mig lite grann. Ska vi se. Vi ska alltså ner hit. Ni ser på kartan. Om jag minns rätt så är det den här vi ska åka upp för.
Tror jag. Och sen så ner hit. Där. You must choose, but choose wisely. Så. Har vi en till. Och den sista heart containern kan vi inte ta förrän efter. Kan vi då ta efter för. Alltså jag kan inte ens prata. Vi kan inte ta den förrän efter fjärde templet, tar jag för mig. För det är då vi får den här typ stegen eller trappan eller vad det är för någonting. Och så då har vi sen tagit allt. Alltså alla heart containers. Ska se, bara jag för mig att det här är det brevet va? Nej, det var en sån. 30 va? 30 rupees. Inte helt fel. Men jag klipper till där vi ska. Då är vi framme här. Och precis som ni såg när jag skulle ta den här heart containern så bara åker man över här. Och så ligger det fjärde templet precis här. Så att vi avslutar den här videon. Och så ses vi i nästa avsnitt av Legend of Zelda. Eller om ni nu tittar på de andra serierna också för den delen. Så ni får ha det bra och så hörs vi nästa gång. Hej då!